välkommen till våran buss från Finnkampsträningen, våran sista inför matchen imorgon. Nu ska vi gå runt och fråga lite här i laget vad folk tycker och känner om den här första dagarna. Vi börjar här, här har vi Frida Nordström. Hur tycker du har varit än så länge? Ja, men jag tycker det har varit bra. Tyvärr så har det börjat regna nu, så det är väl på minussidan, men utöver det så är jag nöjd. Men Finland brukar väl bjuda på bra väder, har jag hört, eller? Ja, jag har inte så mycket erfarenhet av finska vädret faktiskt, men jag hade hoppats på bättre. Ja. Di-di-di. Hallå DJ! Vad lyssnar du på för lite gottigt? Just nu var det Lalle. Kan du bjuda på en liten sångtrudelutt? Nej, jag är alldeles för dålig för det. Annars hade jag gjort det. Men du kan väl nynna lite bara? Du kanske kan göra det. Nej. Ja, har du haft det bra annars här? Ja, det har varit jättebra. Vi har haft två träningar idag, så man är lite trött och sliten, men det har varit väldigt bra. Ser du fram emot matchen imorgon? Ja, verkligen. Det känns kul nu. Nu börjar det ju sättas på prov lite här inför VM och viktiga matcher, så det ska bli kul. Mm. Tack så mycket. Ja, och här bak så har vi ju ett goda tjejer. Här har vi en liten gotlänning. Hur tycker du att det har varit här? Det har varit bra. Kul. Har du gjort något bus? Nej, inte ännu, men det kommer väl snart. Men hon bakom dig kanske har gjort lite bus. Hon sitter och skrattar lite här. Det har inte blivit så mycket bus än. Det kommer nog, jag sparar till när vi är i Sverige. Men jag har hört någonting att du var en liten bov nere i Madrid. Stämmer det, eller? Jag har inga kommentarer på den. Okej. Okay. Vi kan ju fråga Lundmark om det. Ja, ska jag göra. Nu ska vi se här. Åh, här sitter du och skakar på huvudet och du ville verkligen träffa Krans. Hur tyckte du träningen gick idag inför matchen imorgon? Jo, det gick väl bättre och bättre får man säga. Gjorde du några snygga räddningar? Jag gjorde någon tror jag, men sen slogs den returen in så att det var inte så mycket till räddningar idag. Vad tror du om matchen imorgon? Vad tror du den kommer sluta? Jag tror att det blir en tight match med ganska mycket mål. Jag tror att det blir... Vi vinner med 6-5. Ja, då får vi hoppas på det imorgon. Och sist minst det minst så har vi här bak i bussen då. Vänta nu, fastnar min lilla mikrofon här. Så, ska vi se här bak. Här har vi två goa tjejer också. Åh, vem ska vi ta? Vem är sugen? Jag tror hon här borta. Hulta! Jag visste det. Ja, det visste du. Men det är väl alltid roligt att bli lite intervjuad, eller hur? Ja, det är superkul. Ja, vad har du gjort här på lägret då? Har det hänt något roligt? Mm, nej, spela innebandy. Det är ganska kul. Mm. Har du gjort något bus? Nej, faktiskt inte. Men jag såg det ju i natt. Du var ju ute och knackade på dörrar. Men det kan jag inte avslöja. Det är sant. Ja, det var allt från den här bussen idag. Då vill jag tacka så mycket och ni kan följa oss imorgon 4:00 mot Finland. Ni kan gå in och se länken på innebandy.se. Ha det bra! Hej hej!